Om jag fick ge min mamma en julklapp till så skulle jag ge henne en keramikkurs. Jag skulle ha velat ge honom en julaftonsmiddag. Det är så himla mycket jag hade velat hinna ge pappa. Jag skulle velat ha visat honom hur det blev. Att jag förlovade mig och jag inte kan ge honom en inbjudan till mitt bröllop. Det är sådana saker som verkligen tar hårdast på mig. Alla de här stunderna som jag vet att han hade uppskattat så himla mycket.